Orlando Bloom, Keira Knightley, Stellan Skarsgård och Johnny Depp. Alla står de redo i kulisserna för att ge dig den andra delen i serien om kapten Jack Sparrow. Den Oscarsbelönade äventyrsfilmen Pirates of the Caribbean, Död mans kista. Alldeles strax här på TV3. Programmet presenteras av jotex.se, heminredning på nätet. Han erkänner här i sitt så kallade testament att han har beordrat mordet på Palme. Han talar om var vapnet är kastat. Han talar om vem den lejde mördaren är. Ett skottdrama inträffade alltså vid femtiden i morse utanför restaurang Sturekompaniet vid Stureplan, mitt i centrala Stockholm. Nu pågick den största mördarjakten efter mordet på Olof Palme. Peter Rätts blir under 90-talet polisens infiltratör i de beryktade MC-gängen. Med uppdrag som i tiden ska visa sig allt svårare att klara av. Jag ligger så och så ringer min speciella telefon. Svarar då och det första jag får höra då det är du avslöjat. Brottskod. Premiär torsdag 22 januari 22.00 på TV3. TV3 presenterar... En magisk jul. Magic. Magic. Fylld av skratt. Nej, skrämmer du inte. Och äventyr. Alla talar svenska. Eller nästan alla. Tack för tipset. Film för hela familjen på TV3. Det är viktigt att hålla ihop. Därför hittar du nu TV3, TV6, TV8 och TV10 Play på ett och samma ställe. Och det bästa från MTV och Comedy Central. Välkommen till tv3play.se. Jag heter Johanna Gurgu. Och jag var 17 år gammal när någon tog mitt liv. Dressmanns stora rea fortsätter. Skjortor, tröjor, byxor och jeans för 100, 150 och 200 kronor. Välkommen in till våra butiker. There's a room in every house where daylight goes to die. Some doors should never be opened. Until now. Just nu, stor kampanj på Vikingbets. Besök vår hemsida för närmaste återförsäljare. Hos Mr. Green tar julfirandet aldrig slut. Just nu får du 1000 kronor att spela för när du satsar 300 kronor plus hela 100 frispins. Gott nytt år önskar Sveriges bästa nätkasino. Mr. Green. Rea på EM betyder möbler, lampor, kuddar och massa andra inredningsdetaljer till upp till 50% rabatt. Fräscha upp hemma inför 2015 med ny säng, en matgrupp eller komplett soffgrupp med fåtölj och fotpall för under 9000. Bra start på nya året. We, me. EM, en riktig möbelbutik. Hej, det är jag som är Lina. Välkomna till mitt provkök. För att du och din familj ska få i det ni behöver som näringsberäknar i varenda middag. Linas matkasse. At Secret Escapes, you can get up to 70% off luxury hotels. Keep that to yourself. Even the best hotels don't want empty beds. That's strictly between us. Secret Escapes, handpick their hotels and guarantee their members the best rates. Who are you talking to, darling? No one. Shh, quick, go, go! Join the worst kept secret in luxury travel. Secret Escapes. Kapten Jack Sparrow sätter segel i ännu ett äventyr där han får slåss mot övernaturliga krafter. Filmen är den andra i serien med bland andra Orlando Bloom, Keira Knightley och såklart Johnny Depp. Här på TV3 får du Pirates of the Caribbean, Död mans kista.